Välkomna tillbaka. Visst är det en härlig trädgård vi har här utanför? Jag vet inte om ni har sett det här valnötsträdet som står till höger. Ta en titt på det. Magnifikt. Verkligen, underbart. Det är sån här härlig skugga en sån här dag. Men nu ska vi prata om mobilitet. Väldigt spännande. Det här hur vi tar oss till och från jobbet. Och, ja, det är ju en massa såna här frågor man ställer sig varenda dag faktiskt. Du kom springande här upp från färjan förut. Och du tog en segelbåt till Nynäshamn. Och, ja, hur tar vi oss egentligen runt på olika sätt? Så att, Anna Kramers, för er som är nya. Du jobbar på KTH och du är programchef i Mistra Sam som just har fokus på de här frågorna. Och då är frågan, vem ska göra omställningen nu när det gäller framförallt ur transportsektorn, tänker jag. Ja. Och 70% av minskningen pratar man om krävs i den här sektorn. Kommer det räcka med elbilar? Kommer det räcka med det som vi faktiskt har på bordet just nu? Du kommer att berätta lite mer om det. Så varsågod. Ja, tack så mycket. Så jag leder då ett program som heter Mistra SAMS, och SAMS står för Sustainable Accessibility and Mobility Services. Och vårt mål är att bidra till det mål som jag satt i Sverige, att minska utsläppen från transporter med 70% 2030 jämfört med 2010. Och det är ett ganska tufft mål som jag satt oss, och vi har nu, det har gått mer än hälften av tiden och vi har inte minskat hälften av utsläppen, så det blir ännu tuffare än de närmaste 7 åren som vi har framför oss. Och transporter, det står för en tredjedel av Sveriges nationella klimatutsläpp. Ganska stor del av våra utsläpp alltså. Och i vårt program så försöker vi då titta på vad som kan göras utöver de aktiviteter som görs, kanske som Lars pratade lite mer om, när det handlar om byta bränslen, gå över till en annan teknik. Utan vi fokuserar på teknik som minskar utsläpp istället för att som kan bidra kanske till en omställning istället för att vi fortsätter som business as usual. Så det är viktigt att arbeta med transporteffektivitet och inte stirra sig blind på bränslebiten. Att man tittar på tillgänglighet istället kanske för mobilitet. Vad är det för tillgänglighet vi behöver? Och då så kan man tänka sig, kan vi undvika onödiga resor? Vad är en onödig resa? Ja, det är en sån resa som man kanske helst av allt inte skulle vilja göra. Sitta i trängsel och pendla. Och det har vi lärt oss under pandemin, att det går bra för vissa att göra det. Man kan minska antalet resor man gör. Man kan byta till aktiv mobilitet. Och det skulle också vår hälsa må mycket bättre av om vi kunde gå och cykla. Och sen också delad mobilitet, där vi åker kollektivt, men kanske också delar bilar, delar resor med varandra. Och hållbar mobilitet utvecklas ju inte av sig självt, utan det behöver curlas fram, så att säga, inom situationstecken. Det behöver curlas fram av politiker, offentliga aktörer och privata aktörer. Och alla är vi ju kuggar i det system som måste ändras. Så det går inte att peka på någon annan, du ska ändra det, den ska ändra sig, utan alla måste ta sitt ansvar. Vi måste börja med oss själva, för alla vi är medborgare. Och vi både är privata personer, vi jobbar i organisationer som är både privata och som är offentliga. Så därför så måste vi utgå från oss själva. Börja se, det är det som vi tittar på i vårt program. Och vi jobbar med Living Lab som forskningsmetod. Och då så iscensätter vi framtider som skulle kunna vara hållbara. Och låter medborgare i en kommun utanför Stockholm får leva som om den här vore verkligt. Och vi subventionerar då andra typer av mobilitet som elcyklar, elpackcyklar och andra typer av mobilitet som kan komplettera kollektivtrafiken så att man kan ställa bort sin egen privata bil. Vi tror, efter att vi har fokuserat både då på offentlig sektor, privata aktörer som tillhandahåller sina tjänster och även de här medborgarna som ska testa, att det vore bra om politiker kunde tala till befolkningen och organisationer som man gjorde i pandemin. Att människor och organisationer blir tilltalade som medborgare, att man har ett ansvar och en skyldighet. Och lägg fram rekommendationer som man gjorde i pandemin för hur man ska tänka runt minskade utsläpp från mobilitet. Till exempel att underbygga attitydförändringar, att det kanske är eftersträvansvärt att resa mindre eller kortare eller till och med långsammare. Det tar ju lite längre tid till exempel om man ska åka tåg eller cykla, men att det kanske ändå är eftersträvansvärt.
Vi tror också att det behövs helt nya affärsmodeller, och det har vi varit inne på tidigare, att det är ju inte samma affärsmodeller som gäller överallt. Det är inte samma affärsmodeller som gäller i innerstad, som gäller ute i förort eller i glesbygd. Man måste fundera på hur det ska kunna hänga ihop. Kanske måste det... Kanske måste det offentliga stötta på olika sätt. Och det finns många olika hinder idag för att det här ska kunna bli verklighet. Men den nya mobiliteten, det handlar om tillstånd för parkering och bygglov och sånt som tar lång tid. Och där man kanske måste börja fundera på om man kan bidra att snabba upp tillståndsprocesser för att det här ska kunna bli av på riktigt. Så det är några exempel.